70% av alla digitaliseringsprojekt blir inte verklighet. Varför? De tre främsta anledningarna till varför dessa 70% inte blir verklighet. För komplexa projekt, tid- och kompetenskrävande, kostnadsintensivt. Vårt löfte till marknaden. Vi får digitalisering att hända genom att vi erbjuder automatisering som en tjänst. Det innebär fast och låg månadskostnad. Snabb effekt, låga insteg utan investering. Oberoende av bransch, med våra unika tjänster accelererar vi digitaliseringen inom privat och offentlig sektor. Marknaden för RPA, automatiseringsteknik i Sverige, uppskattas till 4-5 miljarder kronor per år. Idag är RPA-tekniken etablerad inom de allra största företagen och organisationerna. På grund av dyra licenser och konsultinsatser cirka 90% obearbetat. I detta segment ser vi en enorm potential för våra unika abonnemangstjänster som inte kräver någon investering. TTIA har utvecklat replikerbara och skalbara tjänster för olika sektorer. Och för närvarande innehar vi ett temporärt monopol. Enligt Gartner så är RPA-tekniken globalt sett det snabbast växande segmentet inom mjukvara för företag och organisationer. 2021 omsatte segmentet 140 miljarder svenska kronor. 2023 beräknas den passera 200 miljarder. 200 miljarder. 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 70% av alla miljarder. Till varför dessa 70% inte blir verklighet. Projekt, tid och kompetenskrävande. Kostnadsintensivt. Vårt löfte till marknaden. Automatisering som en tjänst. Det innebär fast och låg månadskostnad. Snabb effekt, låga insteg utan investering. Oberoende av bransch. Automatisering som en tjänst. Det innebär snabb effekt, låga insteg utan investering. Med våra unika tjänster accelererar vi. Automatisering som en tjänst. Automatisering som en tjänst. 70% av alla digitaliseringsprojekt blir inte verklighet. Automatisering som en tjänst.